Okej. Börje. Det är jag. Det är mitt mellannamn. Vet ni vad Börje betyder? Börje betyder bästa abborrätaren i hela världen. Så just därför, här och nu, ska vi visa er någonting annorlunda. I Betesbyggarkiosken så har vi massor med spinnardelar. Och vi har även tagit in en jäkla massa nya krokar. Från storlek 8 hela vägen upp till 8-0. Så därför, i dagens här blir det abborrspinnarknåtning. Nu kör vi! Och förresten, den här koppen fick jag av Jocke och Rebecka i födelsedagspresent. Han står där nere. Jocke! Ja! Skål för fan! Här är ju det en början till det jag har tänkt till den klarvattenspinnaren, och här är kontrastspinnaren. Jag har valt ut lite beads och då har vi tagit 4 mm några stycken. Det som är så fiffigt, jag gillar ju att bygga upp, man kan väl säga i olika liksom snygga volymer. Så då behöver vi en 3 mm, 4 mm, det här är ju vanliga liksom mässingsbeads eller pärlor som är ihåliga så att de är lätta. Vad de även gör att de ger lite rassel i vatten så att det blir de bygger upp lite ljud. Så då har vi 3 mm och 4 mm. Och sen så har vi en solid, liten prismaformad mässingspärla som är fluorescerande röd eller orange. Sen till klarvattensvarianten, då har vi också 3 mm och 4 mm ihåliga mässingspärlor som är förkromade. Och en solid mässingspärla som också är målad i fluorescerande, för då får vi fluorescerande röd, för då får vi en skön huggpunkt. Eller orange, fluorescerande orange. Ja, fluorescerande orange. Och sen har vi då Coloradoblad, storlek 4. Den här färgen heter Brown and Gold, eller Brown and Copper. Lite sackerfärg. Det blir en jättefin liksom här mjuk naturlig färg. Det är vita, kulliga, bruna. Det blir lite som en liten löja som simmar runt där i vattnet och söker sig fram. Och så kommer abborren och gör sådär. Och så går vi ner här. Så blir den är svart. Coloradoblad storlek 4. Sen behöver vi då kropp. Då har jag valt sådana här som är lite räfflade mässingskroppar. De här rackarna är gjorda i mässing, målade i koppar, eller målade i fluorescerande orange, 20 mm och är ribbade, vilket ger lite härliga vibrationer i vattnet. Och sen så behöver vi då en silverfärgad sådan. Den är också mässing, ribbad och kromad i silver. Och sen så har jag valt 6 mm solida mässingspärlor som också är fluorescerande orangea. De kommer sitta längst bak. Sen då har vi då våra eminenta Black Series-krokar som har kommit i lite nya storlekar. Från storlek 8 har vi hela vägen upp till 8-0 numera. Och då till abborre, regnbåge, lätt gäddfiske eller så här allround, då brukar man ju prata om storlekar 8 och 6 ungefär. Så om vi bara skulle rikta det här till abborre, då skulle jag välja en storlek 8-krok. Den passar yppligt liksom till den här typen av spinnare. Men om vi då fiskar i ett vatten där det kanske finns en hel del gäddor, och om vi kanske vill ha en spinnare som ska funka till flera saker. Om vi då exempelvis ska fiska regnbåge eller kanske till och med havsöring på kusten. Då kanske vi vill ha en krok med lite större krokgap som är lite kralligare. Då väljer man en storlek 6. Så jag tänkte att vi gör en med storlek 6 och en med storlek 8. Sen när ni bygger era spinnare, då får ni välja själva vad ni vill ha. Bra, nu kör vi! Ja, en annan sak som vi glömde. De här spinnarna, de tänkte jag göra på klassisk manér. Det vill säga utan en så kallad fjäderut. Utöver det så behöver vi lite härliga tänger. Man behöver inte alla de här, men jag gillar att ha dem för jag gillar att finlera lite. Vi behöver en rundtång, en avbitartång. Vi behöver en fjädringstång. I det här fallet så behöver vi inte den så mycket. Men när vi bygger spinnare kan ibland de här små grejerna här vara bra om du vill böja till lite extra eller göra saker och ting rakt. Litet hackertips. Och sen en helt vanlig allround knäppare. Rostfri vajer 0,8 mm. Då börjar vi med att böja till den här. Då böjer vi den
Du får en högla så här. Sen gillar jag att böja de här så att de får en liten knyck. En liten speciell knyck. Ska vi visa det? Ser ni den här speciella knycken? Det gör att kroken kommer hänga lite mer under spinnaren. Vilket gör att du kommer öka dina chanser på fiska. Lite grann. Jag skulle nog säga en 10-15%. Hur som helst, vi gör den så här. Tar vi den lilla kroken. Tryck på den så. Sen tar vi den här 6 mm pärlan i mässing. Då tror vi på den på båda de här böjarna. Så. Nu är den låst här. Sen tror vi på själva kroppen. Så att när man bygger en spinnare på det här viset, då bygger man den bakifrån. Sen då, nu kommer det här med tängerna in lite grann i bilden. Vi vill ju ha den här så tight som möjligt här. Då tar man tag i med plattången i vajern och så drar vi den ner. Och var lite försiktiga när ni gör det så att ni inte fetar någonting i fingrarna, för det är lätt att man slinter ner. Och då krokar man sig själv och så kanske man får åka pling-plong-taxi till plåsterhuset och så grinar man på vägen. Och det är jättejobbigt så gör ont och så. Men så kan det vara. Så nu har vi liksom dragit ner den här så långt det går. Det blir en snygg, fin avslutning där längst ner. Ser ni? Nice, va? Så. Då är det så här. Nu har vi mätt ut hur mycket överbliven vajer det är. För vi behöver gömma den här lilla vajern. Vissa väljer att böja ner den här en bit för att förstärka den ännu mer. Men i det här fallet så behövs inte det. För det är så lång kropp. Så att få den här att reta ut, då kommer du behöva fånga en abborre som kanske väger 50 kilo för att reta den. Och innan du har retat ut den här vajern, då har du retat den här kroken. Är ni med? Bra. Så då gör vi så här. Då drar vi upp där igen. Nu ska vi klippa av den här. Lika lång som den här kroppen är. Nu ska vi gömma den här vajerbiten under den här kroppen. Coolt, va? Och så ska vi klippa av. Och då kan vi göra så här. Vi har ju den här orangea som vi ska göra så mäter lite så här. Det blir nog bra. Det blir bra. Så. Tar vi den här sköna avbitaren. Så. Trär vi på. Ser ni? Nu har vi gömt den här. Borta. Tar vi den där lilla pärlan. Trär vi på den så. Där. Och sen tar vi en 4 mm. Och så tittar vi så här. Sätter vi den så här. Ja, det här blir klockor. Så tar vi 3 mm. För vad var det som hände om man satte 3 mm framför själva spinnarbladet och spinnarbygeln? Det spinner lättare. Så. Vet du vad vi glömde ta fram? Vi glömde ta fram de eminenta små spinnarbyglarna. En till den, en till den. Så. Spinnarbygeln. Så. Där har vi den. Gud vad bra. Sen tycker jag om att göra lite fint. Så jag sätter en 3 mm ovanpå. Så får man en liten snygg avslutning ovanför. Sen då, helt enkelt, så gör vi en nätt, liten fin. Så. Det blir så fint det här. Så vi gör 3 härliga varv. Så. Så. Här mina vänner. Sen gör jag alltså att jag låter den här lilla spinnardelen, eller själva öglan, vara böjd neråt. För vet ni vad som är fiffigt med den? Då tvinner sig inte linan lika mycket som annars. Så här har ni. Det här är en klarvattensspinnare. Men jag skulle säga att den funkar nog i väldigt många andra vatten också. Det som är fiffigt med en spinnare, de ger ju fina vibrationer. Och med den här ribbningen så ger det lite extra vibration. De ihåliga pärlorna gör att det kommer liksom transformera lite mer ljud. Och den här kommer vara jättelätt spinnande. Flytta mycket vatten. Här har ni en perfekt liten abborrspinnare. Vet ni vad? Nu snabbspolar vi snabbt som fan. För nu ska jag göra den kontrastspinnaren som blir svart och orange. Och ni har ju sett det hur vi gör. Så vi snabbspolar lite nu.
Undrar vad fort det gick att göra den här spinnaren. Helt otroligt. Jag gjorde den bara, det var världsrekord. Tog 8 sekunder. Tror ni inte? Vi har film. Och så där, mina damer och herrar. Där har ni 2 ypperliga spinnare. För diverse goda, härliga, underbara, fina, randiga, prickiga, silvriga, bruna fiskar. Tjingeling!